äntligen är den min. Med den här magiska boken kommer varje ond plan jag skriver ner bli verklighet. Men för att tämja dess krafter behöver jag den sista sidan, som är skyddad långt under havsytan av en legendarisk hjälte. Kan du sluta spela på det där lilla pianot? Förlåt. Till attack! Jag tror det tar några minuter innan han är framme. Han är precis ovanför! Blockera dörren! Fixat! Full träff! Från Paramount Animation och Nickelodeon Movies. Den där piraten kommer att utplåna vår värld! Nu överreagerar du väl lite. Patrik, vad håller du på med? Vandalisera grejer. Men det där är väl ditt hus? För att rädda sin värld. Kom igen! Nu tar vi tillbaka boken! Måste de komma till vår värld. Vad är det här för ställe? Oj då! 2015. En jättelik hårig tumlare. Strandad! Vi måste hjälpa dem tillbaks till vattnet! Ta i allt ni orkar! Blä, det här stället luktar apa. Kommer en filmupplevelse i 3D så het. Var har du varit i hela mitt liv? Det här var obekvämt. Och så extrem. Här är boken! Nu är det vår tur att skriva om historien. Att du kommer behöva nya byxor. De killarna måste träna. Jag tror jag har kört spinning med dem. Jeho! Nu blir det fett med spä. Det var ingen bra. Är så vackra. Svampbob. Äventyr på torra land i 3D. Lord Supermäktighet, sänk honom. Vi borde kanske valt en bättre superkraft åt dig, Patrik.